Hej pojkar, lyssna, ni förstår. Min svärmor fyller 80 år. Men jag vet inte vad jag ska ge. Säg, har ni någon idé? Köp inte en zebra. Nej, nej. Köp inte en zebra. Köp inte en zebra. Nej, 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 nej. Köp något som hon har glädje av. En zebra hade jag ej tänkt. Men har ni nu något riktigt bra förslag åt mig, vore jag glad. Köp inte en zebra. Nej. Köp inte en zebra. Nej. Köp inte en zebra. Nej. Nej, nej, nej. Köp något som hon gäller av. Bara, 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 bara. Min släkt har givit allt som finns att skänka åt ett äldre kvinns. Bara, ingen ger mig ett riktigt tips. Det ska vara. Köp inte en zebra. Nej, har jag sagt. Köp inte en zebra. Nej. Köp inte en zebra. Nej, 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 nej. Köp något som hon ger dig av. Bara, bara, pappa, bara, bara. Köp blommor. Nej, det ska du inte gilla. En radio. Nej, du hör så illa. En bok då. Nej, kan du läsa. Konfekt då. Nej, jag tycker inte om choklad. Till fiol då. Nej, kan inte spela takt. Till fiol då. Ingen blommor har jag sagt. En väska då. Nej, det har du förut. En spegel. Nej, du ser så ruskig ut. Nej, du äger ingen eld. En harpa. Harpa kan du vara själv. En pilsner. Nej, en pilsner är inte bra. En smedja. Nej, och nej, och nej, och nej. Det kan inte katten hjälpa dig. Då måste jag sista utvägen gå. Berätta, berätta, vadå, vadå. Jag trött på att granta, trött på att gno. Ge mig nummer till Cirkus Zoo. Jag grubblat och rattat i 14 år. Och nu finns det min själ, bara se vad han kvar. Han har grubblat och rattat i 14 år.